Hej, hej. Hej. Vi tänkte göra en sån här... Jag gjorde den förra året, eller var det förra? Men då gjorde jag själv, där jag testade olika nyheter, alltså julnyheter. Men idag tänkte jag att Tobbe får vara med, just för att jag tål ju inte så mycket. Så oftast när jag ska göra sån här, som ni som har sett den vet, oftast när jag ska göra sån här när jag testar grejer, så blir det väldigt få grejer för att jag tål ingenting. Så därför får Tobbe vara med, så han får liksom smaka det och inte kan äta helt enkelt, vilket är ganska mycket. Men jag tänker att vi kan ju visa vad vi har. Nej, det gör vi när vi smakar. Ja. Så att vi tänkte testa julnyheter. Och jag vet inte, som de här tror jag inte egentligen nyheter för i år, men vi tog dem ändå. Men resten är väl, ja, det mesta är för i år, men någonting kanske är äldre eller sådär. Ni fattar. Men så att det här blir min första egentligen julvideo, för jag har inte gjort så mycket julrelaterat i år. Det är ett annorlunda år. Men yes, vad ska vi börja med? Jag kan börja med den här. Ja, okej, okay, då... Twix med pepparkaka. Twix med pepparkaka. Den tål ju inte jag, så Tobbe får prova själv. Och då får jag öppna den andra då, eftersom du rör den där nu. Håller på. Vadå? Ja, men alltså, då får jag öppna den andra liksom. Alltså, för du, om du håller den där nu så får du inte peta på. Mm, men jag håller ju via pappret. Ja. Man kan inte jättemycket pepparkaka. Är den god? Jo. Helt okej, alltså. Inget. Jag skulle inte köpa den en gång till. Nej. Men smakar inte jättemycket pepparkaka. Smakar en vanlig Twix, eller? Jag vet inte hur Twix smakar, men... ja. Vad ska vi ta nu, då? Ska vi ta en sån där eller såna där? Vi har några så här som vi köpte på hemma kväll, såhär lösgodis. Vad heter det? Ja, och då är det sån här, heter de bubblis? Bubs. Nej, bubs. Då finns det såna här skumgodisar. Då tog vi, du kan ta dem då. Såna här skum. Jag är inte ett fan av skumgodis, fast det är inte skum. De är lite mer, alltså, ja. Men i alla fall, jag kommer inte ihåg vad det stod för smak. Tomteskum stod det. Julmust, tror jag. Aha. Den här bruna tror jag är julmust. Och jag hatar julmust. Den smakar, luktar kola. Den här kommer inte ihåg, det var hallonknäck. Det var alltså, jag vet inte. Skumtomte? Nej, jag skitsa. Det är ingen jättenyhet då. Nej, men alltså på jag vet inte. Men jul, det här var julnyheter på hemmakväll, men det är lösviksform liksom. Så du får köpa en hel påse, så köpte vi fyra stycken. Ska vi börja med den rosa? Vi får betygsätta förresten 1-5, hur goda de tycker. Vad säger du om Twix? En trea. Den smakar ju väldigt skum. Jag säger 3 på den rosa, för att den var, alltså, den var okej, men jag är inte så mycket för sånt där godis. Yes. Så att jag skulle inte köpa den igen. Nej, alltså den smakar ju vanligt tomte. Betyg? 3. Om ni som inte gillar smask får inte kolla. Nej. Jag kan inte sätta smak på den. Nej. Det smakar inte julmust. För jag hatar julmust, det tycker jag inte. Kanske lite eftersmak. Jo. Lite julmust. Ja, fast jag är ju sån... Det är ju sån där impopulär åsikt. Måste du blunda när du smakar? Nej. När man smakar man bättre. Nej, men jag är ju sån av de få kanske som hatar julmust och påskmust och allt sånt där. Men jag tycker inte det smakar jättemycket. Alltså, jag tycker de är okej. Men jag ger båda 3 tror jag, för att de är okej, men det är ingenting jag kommer köpa igen. Nej. Vad gav du den sista? En 2. Så du tycker julmusten väcker den då? Ja. Jag tycker de ska vara lika. Vad vill du ta nu då? Ska jag ta en dricka? Ja. Men du har tagit nötter, så jag vill ta. Jag har inte tagit in nöten. Nej. Vad ska vi ta för dricka? Ta den då. Det här är alltså skumnisse. Står det ingen smak? Eller är smaken skumnisse? Ja. För att jag vet inte heller så här, för det fanns ju, var det förra året? Förra, ja, skitsamma. Det var ju, om det var förra året någonting, så fanns det ju skumtomte, inte skumtomte. Vi hade en diskussion, jag och honom på Facebook, fan vad vi tjafsade. Men att den heter skumtomte, inte skumtomte, det är det som ska vara hela grejen, att det är särskrivet liksom. Och jag vet inte om den här skumnisse ska smaka egentligen samma sak, att de har bytt namn bara. Så jag vet inte om det är samma smak på skumtomt och skumnisse. Eller om det faktiskt är... vad heter det?
om det är olika. Men jag gillar ju nog och sånt här överlag så. Den luktar att det är konstigt. Jag tycker jag luktar. Ja, jag vet inte. Nej. Alltså jag tycker den var helt okej, fast jag tycker inte den smakar så mycket. Alltså den smakar, jag tycker den smakar svag saft med bubblor. Ja. Men... alltså du vet, alltså när man blandar saft själv. Svag saft fast med bubblor tycker jag smakar. Ja, det var inte jättegott. Jag tycker inte det var äcklig, men det smakar inte så mycket. En tvåa för den. Mm-hmm. Nej, den får nog en trea av mig. Alltså den var okej så, men inte något som jag bara, fy fan vad god. Nej. Smakar saft. Smakar verkligen, alltså fun light med bubblor tycker jag smakar. Ja. Vad ska vi ta nu? Jag kan ta den här. Jag kom på att du glömde att ta fram två saker. Vadå? Jag köpte ju skumtomtar med babel. Oj! Be right back, jag glömde två jag saker. Jag äter den här så länge. Okej, okay, bra. Ja. En delikator både med pepparkakskrisp tror jag var på. Och jag kommer in i den. Vad inbrottssäker. Oj. Vad bra att du kom på det. Jag hade ju köpt förut på Dollarstore. Fy fan. Ja? Vad tog du nu? Det är väl kata bara med pepparkaka. Var det ingen god? Nej. Det är fy fan. Vad smakar det? Ja, jag tålde ju inte den, men Tobbe tyckte inte om den. Betyg 1-5. En etta. Okej, så pass. Mm. Det var inte alls gott. Ingen bra kombo. Nej. Fy fan, men... fan vad det smakar. Ja. Yes, vad ska vi ta nu då? Då är det väl det. Alltså jag vill inte blanda liksom så här typ skum och sen kaka och så jag vill ta något mer skummigt då. Ja. Jag ska börja med. Jag börjar med de här då, för de här vet jag, har jag hört att många tycker är goda. Men som så här, jag gillar ju inte, alltså skum, vanliga skumtomtar ska ju vara goda tydligen. Och de här tycker jag jättemånga som gillar skumtomtar är goda. Det är de här, det är en nyhet i alla fall. Juleskum i blåbär. Så de här vet jag att folk tycker om, men grejen är att jag gillar inte skumgodis överlag. Och jag gillar inte skumgodis överlag och jag gillar inte skumtomtar. Nej. Så att jag gillar ju inte de vanliga heller så att... Alltså luktar lite blåbärsglass. Ja, smakar blåbär. De gick ner och jag kommer inte köpa dem igen för att jag gillar inte sånt godis och så. Nej. Så för mig får de här tvåa bara faktiskt. Ja. En tvåa. Och det också? Mm. Nej, går det med betygen eller? Men nej, men det är också så här, det var inget fel på smaken så, men jag gillar inte skumgodis. Nej. Och som sagt inte vanliga skum heller. Ska vi... Vill du ta din sån kanske? Ja. Vad är det för något? En pepparkaksfudge. Fudge. Fudge. Hur man vill säga det. Jag tror vi inte sett den heller. Men därför köpte vi bara en liten. Luktar. Luktar pepparkaka. Åh gud. Luktar kanske gott. Luktar pepparkaka. Din pappa skulle ju varit med att inte säga. Ja. Han som älskar pepparkaka. Jag vet inte vad det smakar inte så mycket pepparkaka. Och här, vad smakar det? Konsistensen är ju vanlig fudge, men det smakar inte så mycket. Men inte jättegott, för det smakar ingenting. Här får vi en tvåa. Men inte jättegott. Nej. Okej. Nu tänkte jag att vi tar de här. Det här är också en nyhet som jag ser. Alla som gör såna här testa julnyheter typ på video, de tar ju just de där skumtomtarna. Och typ de här och sen lite olika. Och det är juleskum fast det är med det är vaniljskum och fruktgelé. Och som sagt, jag gillar varken gelé eller skum, men samtidigt, ja, det kan gå. Oj, oj, oj. Så granar. Vad söt han då. Ja. Jag gillar inte lukten av skum heller. Alltså jag är inte för skumgodis.
Och smaka skumbanan. Nej. Konsistensen i skumbanan. Mm. Inte gott och inte äckligt. Nej. Det är en trea. Jag tror också att, alltså, alla säger att blåbärsjuleskumman ska vara så himla goda, men de får en tvåa, eller sa de. Och de här får nog en trea, en svag trea. De var typ, alltså, det är fortfarande, jag skulle kunna äta upp hela påsen, men jag tycker inte de är överdrivet goda och jag kommer inte köpa dem igen. Nej. De smakar, alltså fortfarande, jag gillar inte skumgodis, det är det. Vill du, du har ju så mycket som du bara får. Ska jag ta en sån kanske? Ja. De var inte en nyhet som du sa. Nej, precis. Ja, men... Eller jag har inte kunnat testa dem såklart för att jag inte tål dem. Men vi tänkte det är liksom julaktigt. Vad söta! Ser vanliga sandwichgodis ut också då? Jag tål ju inte så. Jag tycker fan inte det luktar pepparkaka. Luktar. Jag tycker det luktar digestive. Luktar cheesecake typ. Uff, fy fan vad gott. De såg goda ut. Jag vet fan, jag känner inte ingen smak. Kanske jag kollar. Ja. Mm. Alltså det smakar lite pepparkaka, men inte jättegott. Det är för lite pepparkaksmak. Men tycker du de vanliga sandwich är godare? Mm. Alltså i godis? Jo. Mm. Godis. Alltså smaken är nästan likadant som vanligt tycker jag. Lite för lite pepparkaksmak. Yes, ska vi ta de här sista skumna? Eller? Ja. Eller ska vi ta en dricka? Vad är det som här? Ta en dricka. Men ta inte på dig. Jo, men du har hållit in nötter. Nej. Jag har hållit med påsen. Nej, men de där har inte ens papper på sig. Ja, men. Det här är då Celsius 20. Jag vet inte om det är... Eller jag har 2020. Det är 20-årsjubileum. Men det är Blueberry Frost. Och det står ju Winter Edition 2020. Så jag antar att det är, ja, vinternyheter. Eller det är annat. Oj, jag trodde det skulle typ vara vin. Det ser som urin. Väldigt grubbligt. Det luktar inte blåbär. Jag tycker det luktar typ flädersaft. Ja. Det var en jävla konstig smak det här. Det var inte... Men blåbärs... Jo, kanske. Blåbärsfrost. Men det är fortfarande så här, alla de här Nocco, Celsius och så. Alltså, det är så här, det kan jag dricka för att jag tycker det är roligt att sitta och dricka någonting. Alltså, förstår du så? Ja. Men det är inte liksom att jag bara... Eller jo, citron, eller de här lime, citrus är goda. Men annars är det ju ingenting jag köper för att det är gott så. Nej. Men jag tycker egentligen alla är ganska goda. Så den får en... Nej. Men det är också medelmått, alltså. Den får en trea också. Att jag kan köpa den igen, men det är inget jag har lagt... Jag kommer inte köpa den igen, så den får en etta av mig. Eller jag kanske inte köper den i etta bara. Ja, det smakar jättekonstigt. Jag tycker inte det smakar så mycket öl. Det smakar inte blåbär. Det smakar mer... Vad ska man säga? Det smakar... Jag tycker det smakar lite blåbär. Skitsamma, jag tycker inte heller det smakar jättemycket, men... Det smakar sol och svimmarkiss, men det vet jag inte. Nej, men... Nej, jag tycker den var okej. Det var inget så här jättegott som man bara, åh, den där vill jag ha igen. Men jag tycker den var okej. Mm. Tycker om alla de där. Nu. Jag tar den här. Ja. Marabou pepparkaka, limited edition. Jag vet inte om den fanns förra året. Osäker. Inte. I don't at all. Ja. Men Marabou är ju någonting som jag är så ledsen att jag inte tål, typ. Det är liksom... Åh, oh, det ser så gott ut och så är det massa olika smaker jämt och så. Mm. Nu är det här på. Mm. Får lukta. Så där höll jag alltid på när jag var liten. Varför jag lukta? Du luktar choklad. Mm. Men alltid för pappa vill jag älskar ju Marabou, men han köper ju alltid vanliga med choklad, alltså utan någonting i. Och jag var alltid när jag var liten, bara för att jag luktar, för jag ser hur det ser ut i för lukta, för att jag... Mm. Det ska vi inte dra den här sist, eftersom mint kommer ju förtjäna mycket. Smart. Så chips eller kakor? Ta den. Kakor. Mm. Och jag blir nöjd att jag inte tål dem, men jag har ju lös. Jag brukar liksom inte tåla sånt här, det är därför jag blir så här...
Men det här är då, jag tål, det kan jag säga också, det finns ju olika så här gifflar och lussebullar och allt vad det är. För det första tål jag ingenting av det. Men sen så var det, vi var väl osäkra på vad som faktiskt är nyheter, ja. Om de har funnits förut och så vi skippade dem. Dock så tålde jag de här, det är saffranskringel. Det är stampgodis, kockernas fika. Ja, och de verkar jag tåla, så därför köpte vi dem. Oj, vad det luktar saffran. Åh, oh, jävlar. Åh, gud, jag får för mig att det kan vara mandlar på de här, men det stod väl inte det. Nej, shit, vad luktar saffran. De har inte en kopp kaffe. Det var ganska goda faktiskt. Smaka, du. En lustebullar fast tårna. I kakform. Ingenting jag kommer köpa igen. Nej. Men det var inte äckligt. Nej. Så att jag betyg på den här. Det gjorde jag inte. På Marabou. Marabou var 4 av mig. Vad finns det 5? För det är inte 100% gott. De här får en... De får den. Får den en? Ja. 3,5 på den. Okej. Okay. För den var god. Mm. Men inte medelmåttigt utan var lite bättre. Det var bra saffransmak. Mm. Jag ger saffranskringlorna en 4 faktiskt. För dels att jag tål dem. Jag tål ju inget bakverk så. Det är, jag tål ju de här från Skogaholms eller vad det är. Lussebullar som är typ 4 stycken för typ 360. Och så jättetorra. Jag tål jag inget sånt. Så ett plus att jag tål dem. Mm. Men sen som du säger, de smakar jättemycket saffran. Ja. Och det jag tänkte att de inte skulle göra. Och så var de liksom knapriga. Nej, de var goda. Dock så här, ska jag välja så föredrar jag nog mjuka. Ja. Alltså lussebullar. Färska lussebullar liksom. Men annars, nej, jag tyckte de var goda. Så ja, en 4 för mig. Ja. Faktiskt. De här glömde jag nästan bort. Det här vet jag inte heller. De här kan ha funnits förra året. Eller för, alltså de har säkert funnits. Men när jag såg dem på Dollarstore så blev jag osäker. Jag har aldrig testat dem i alla fall. Och jag kan tänka mig att de smakar precis som vanliga Arlens bilar. Bara att de är formade som julgranar. De här. Så att det är ingen nyhet. Men jag tänkte, jag testa. Jag gillar ju Arlens bilar. Så det är ju bara ett plus om, de, om det så här ska vara samma grej. Ja. Oj. Undrar vad det är färg. Jag tar alla. Smakar exakt idag. Det är lite minus. Nu borde du kunna hitta på någon roligare smak. Faktiskt. Jo, men har ju spiller. De är goda. Men ska man sätta betyg? Alltså när de får typ en 2. De är inte äckliga. Men de får lågt betyg för det var så tråkigt. Jo, men som det är Ahlgrens bilar är Ahlgrens bilar. Jo, men de inte Winter Edition. Då tänker man att det skulle smaka vinterigt. Inte väl samma smak. Det är lite... Jag ger dem också en 4 just, alltså jag gillar ju Wahlgrens. Oj, Wahlgrens. Wahlgrens. Jag gillar ju Wahlgrens bilar som det är liksom, alltså vanliga original liksom, inte de här andra och så. Men vanliga Wahlgrens bilar gillar jag och kan köpa liksom som godis. Ja. Så att, ja, och de här smakar precis likadant fast de är lite gulligare. Så att jag, för mig får de en 4 för att de är goda. Sen som du säger, de är ju lite tråkiga för att det är ju det är bara att de ändrar formen. Ja. Men jag gillar ju smaken överlag. Och jag är inte så mycket för skumgodis som sagt, men Ahlgrens bilar tycker jag om. Sen har vi bara en, saltgrej. Ja. Ja. Och det är den här, och sen så säger vi köpte ju inga glass eller något sånt där kommer på nu. Men det är ju, jag tål inga, ingen så här, det finns ju tomteglass, den här glöggglass, ja. Pepparkaksglass, men jag tål ingenting. Och det är onödigt att köpa massa så här stora glassförpackningar för du ska ta en sked liksom. Ja. Så de köpte vi inte. Sen däremot kan vi säga till vårt försvar, för att vi var runt på 3 affärer nu då. Och vi hittade den här på hemmakväll. Jag fattar inte, för jag har sett de här överallt, alla de här chipsmakerna för julen liksom. Jag har sett dem överallt och nu när vi skulle köpa så finns de ju inte. Men vi hittade den här på hemmakväll, dock så fanns inte den där, vad var det för smak? Kol. Salt karamell eller vad? Ja, salted caramel eller något sånt där. Som visst, någon har sagt att den är god, men de flesta säger att den smakar skit. Vilket också känns lite dumt med tanke på att man tar ett chips och sen skulle man slänga typ. Ja. Men till vårt försvar så fanns de inte, så vi har inte kunnat köpa dem. Dock så köpte vi de här, vilket jag tycker, de här verkar goda. För jag gillar de här stjärnorna och hjärtarna som ser ut så här, som finns redan. Och visst tålde jag dem här nu, det blev osäkert. Du läser inte, men du... Jag har för mig att jag har läst förut, vänta. Vad luktar?
Lukta fortsätt. Nej, det luktar gott. Det luktar fortsätt, tycker jag. Ja, men jag häller ut för jag vet inte att du tar dina nöthänder. Oj, vad är det? De luktar gott, de luktar ju precis som de här vanliga stjärnorna i hjärtarna. Alltså ja. De som finns i det stället. Nej, det är OLV. Ja, skitsamma de här som finns redan. De ser ut som dem också. Ja. Och det är alltså julstjärnor cream cheese. Alltså de var goda. Men det är lite tråkig smak. Alltså... Jag tycker de borde ha gjort något mer. Alltså cream cheese med något annat. Det blir lite tråkigt. Alltså jag tycker de är goda. Men jag känner inte direkt någon skillnad på de här vanliga stjärnor. Nej. För de ska ju ha sour cream och onion va? För ja. Hjärtan har för mig lök, onion och cheese. Nej. Onion och lök. Nej men jo. Nej de har, vad fan har de? Hjärtan är lök. Ost och lök va? Mm. Och stjärnorna är sour cream och onion. Alltså, ja. Men jag känner ingen skillnad på de här stjärnorna och de vanliga stjärnorna som nej, är alltså som finns. Inte jättestor skillnad. Men jag känner ingen skillnad alls. Jag gillar ju dem så att för mig får de en, alltså jag vill säga femma, men samtidigt som jag tänker, om jag tänker liksom mitt favoritsnack som är en femma, då får jag säga en stark fyra. Jag säger en trea för det var lite med, det var lite så här, lite tråkig smak. Får jag dem för mig själv, vad bra. Ja men alltså det är lite fantasilöst. Ja, vi gör crème cheese. Crème cheese. Crème cheese. Ja, alltså, ja, jag fattar. Du borde kunna tagit någon mer juligt. Jo, jag fattar. Jag tyckte de var goda. Mm. Men de var väldigt lika vanliga stjärnor. Alltså jag känner ingen skillnad på vanliga stjärnorna och julstjärnor. Ja. Då har vi bara en kvar va? Nej, det var den där. Just det. Och det här är då, fast undrar om inte jag smakar den här. Nej, kanske någon annan smakar. Jag vet inte. Nej, polka var den jag smakade förra året. Det här är då... Propad milkshake, mint choklad. Och det låter inte så jättejuligt för de har funnits också ett tag, men det står winter edition. Så att jag tänkte vi kör. Ja. Det var gott med saffran. Oj, jag trodde den skulle vara vit av någon anledning. Det var gott med den där saffran blir då den här chipsen. Det hade varit perfekt. Nu ser det ut. Ja. Men fan vad äckligt. Saffran. Det räcker. Vi behöver inte ha så mycket. Skål. Luktar after eight. Smakar after eight. Lite för... Jag tycker inte det smakar jättemycket ändå. Nej. För jag tänker så här, du vet de här Pucko i mint ja, som finns nu. Som vi köpte förut. Ja, de köpte vi inte nu för att det är inte liksom jul. Alltså sådär, de har ju funnits i några månader liksom. Men det finns ju sådana här nya på Pucko och så finns det salted caramel och mint. Mm. Och den mint smakar ju verkligen mint. Alltså ja. Nästan för mycket mint. Alltså den smakar väldigt mycket mint. Om man jämför med den, då smakar ju lite lika så. Men jag tycker den här, den smakar inte så mycket. Nej, det, jag tänkte precis samma. Man vill ha den minten ska kicka in. Man ska få en käftsmäll av mintsmaken. Fast du, nej, för jag tycker att det var, som Pucko, den smakar jättemycket mint. Jag tycker nästan det är för mycket mint. Men jag tycker inte det smakar varken choklad eller mint. Nej. Jag tycker att den smakar jättesvag choklad kanske. Mm. Nej, jag tycker inte det smakar så mycket alls. Alltså annars säger jag gillar mint choklad så. Ja, och liksom det är lugnt så här, jag kommer ju dricka upp den. Alltså så. Men jag tycker inte den smakar så mycket. Ska vara ärlig. Jag trodde den skulle vara så här, oj vad den smakar mint. Alltså så här. Men jag känner inte jättemycket smak. Om man jämför typ med After Eight eller mint Pucko och så smakar den typ ingenting. Nej. Den smakar väldigt svagt. Så att den får en trea. Jag får en trea med också. Men det är allt. Mm. Så det här var mina favoriter. Marabou. Min heter min favorit. Mm. Din favorit var saffranskringlorna. Ja, saffranskringlorna eller chipsen. Mm. Och du får välja en då. Jag tror nästan, alltså nu känner jag mig som en gammal tant, men jag tror saffranskringlorna just för att de smakar jättemycket saffran och jag tålde dem. Men som sagt, jag föredrar mjukast, alltså bullar liksom. Men de var goda. Mm. Men det var väl allt för den här videon. Och jag har sagt det 1000 gånger, det finns massa mer, men i och med att jag inte tål någonting så känns det dumt att köpa för mycket. Nu har du testat saker som jag inte tål. Men det var lite. Mm. Så hoppas ni gillar den här videon då. Det tycker jag. Får vi se om jag kommer upp med någon mer julvideo. Ja. Yes. Stänger du av? Ja. Hej då.
Hej då, vi ses, adjö, farväl. Godnatt så gott, min vän.